sätter igång spelet för Luleå. Rönnqvist. Vad ska han göra? Oh, han får chansen här. Oh, han får chansen att skicka i den där trepoängen. Man får inte släppa honom på det viset. Nu ska vi se då. Rönnqvist måste ta det där skottet. Då är vi tillbaka vid fempoängsledning. De har inte överdrivit bråttom nu, Luleåspelarna. Rönnqvist går hela vägen. Ja. Ta sig förbi Karlsten, lekande lätt här. 5 poäng totalt för Keshawn Carey. 4 poäng skiljer lagen åt. Det är fortfarande match. Rönnqvist går hela vägen igen! Det är inte klokt! Mm, 10 sekunder. Och Rönnqvist går för den där.